3426 eller 3246 eller 4165 eller 4156. Det beror på vilken matte läser som du läser. 26. Marco betalar 180 kronor för biljett och program när han går på en basketmatch. Okay. Biljetten kostar 3 gånger så mycket som programmet. Vad kostar biljetten? Anta att programmet kostar X. Så har vi X. Kostar programmet. Och det måste vara 3X kostar matchen. Så. Vad kostar då biljetterna? Aha. Och det kostar. Och nu då. Det måste vara 4X. Mm? Nähä. Det här är biljetterna. Det är inte matchen. Biljetter. Biljetten. Så biljett bara då. Biljett. Okej. 3x. B. Ställ upp en ekvation. Så har vi 4x. Alltså program och biljett tillsammans är lika med 180. Kronor. C. Lös ekvationen besvara frågan. Så 4x är lika med 180. Dividerar vi med 4. Där vi x är lika med 90. Om jag förkortar med 2. Så 90 dividerar med 2. Det är lättare att se det. 45 kronor för programmet. Program. Och vad blir det då? 3 gånger 135 kronor för biljetten. Så.